naturligtvis att som studieförbund så har staten fyra krav på oss som vi måste uppfylla för att få anslag från staten till kulturverksamhet. Att få personer att vara delaktiga i kulturen, det är liksom en av de här fyra punkterna. Öppen scen är ju fantastiskt roligt och bra exempel på det. Man kan ju säga att vi främjar demokratin, alltså att vi gör människor delaktiga. Personer som är med i folkbildande insatser med studiecirklar och sånt, de tycker faktiskt att de kan påverka samhället. Vi som studieförbund och studiefrämjandet, vi ska finnas för alla. Precis, jätteviktigt att alla ska få vara med. Vi ska vara med och hjälpa till att lyfta människor. Ja. Möjliggöra. Möjliggöra, ja. Jättebra sagt. Möjliggöra. Om det är så att du sjunger i en kör eller om du går en hundkurs, det stärker dig som person. Och du får vara med i en studiecirkel också där deltagaren bestämmer över innehållet. Det är fantastiskt roligt jobb. Att man får vara med om att människor får utöva sina intressen och kunna vara med och understödja det. Och det är också lite unikt för Sverige, i alla fall det här med studieförbund. Alltså att man jobbar ideellt i en förening. Precis. Och det gör man för att man själv ska kunna utvecklas, men också att andra ska kunna utvecklas i föreningen. Vad skulle hända om det inte fanns de här ideella krafterna? Då blir det inte mycket fotbollsplaner eller fågelskådningsgrupper eller tramp med friluftsfrämjandet. Så att det är jätteviktigt med de här ideella krafterna, och vi behöver prata om det alla i vårt samhälle. Det är kulturvecka snart och då har vi tre aktiviteter. Och först så är det sy- och stickcafé. Och så har vi den här föreläsningen på lördag om blommor i våran trädgård. Och så har vi ju öppen scen på fredag på Folkets hus. Alla är välkomna till öppen scen. Vi måste ju naturligtvis begränsa insläppet lite grann, men vi hoppas att folk cirkulerar lite under kvällen så att alla får en chans att komma in en stund.